Liljas puts och fasad erbjuder allt inom fasad- och takarbeten. Vi utför till exempel tilläggsisolering, puts, murning, målning av träfasader, takläggning, plåtarbeten och snickeriarbeten. Vi utmärker oss genom lång erfarenhet och bred kompetens, liksom stor kapacitet och flexibilitet. Vi åtar oss små som stora uppdrag och bland våra kunder finns bland annat privatpersoner, fastighetsägare och kommuner. Välkommen att kontakta Liljas puts och fasaden.